Jag ska lösa den här ekvationen. så Då får jag ta och logaritmera båda sidor. Så Då får jag Lg6 multiplicerat med X är lika med Lg140 dividerar med Lg6 på båda sidor. Så X är lika med Lg140 genom Lg6. Och Eftersom att jag ska svara exakt så får jag svara sådär. Då.